ett sånt lite beger hos McDonald's. Ja. Det är så lite. Ja, det är det. Man tänker alltid massa beger för att få plats. Ja. Varför är de så små dessa begrarna? Känner man sig flau för att man känner att man brukar drit med ketchup. För sån ketchupfyr. Inte sant? Du brukar bara normal mängd så blir du ketchup maniac. Ja. Detta lilla begre är egentligen inte så lite, skönare. Det är designat för att dras ut sånt som detta. Nå har jag aldrig sett på maken. Så blir det et, en skål som rommer faktiskt massa ketchup. Men skriv det på. Nei, men varför skriv det på? Men varför i all världen? Varför vet vi inte detta? Alltså varför har ingen informerat oss om det? Det förstår jag inte. Hvis du har lagt han måste vara förnöjd med finsen sin. Han som har lagt det där. Ja. Vet du så har äntligen klart att laga en sån utbrettbar och det ska aldrig någon få veta. Det är ju helt meningslöst. Nu vet du det. Ja, nu ja men det är ju för sent.